Hej och välkommen till Systrar som odlar. Den här podden är till för att informera, intressera och inspirera dig till att odla mer. Och om du vill ha mer inspiration finns jag, Lovisa, både på Youtube-kanalen Glädjens Odling och på instagram där jag heter gladiens odling. Välkommen! Systrar som odlar! I det här avsnittet tänkte vi prata om lite olika sjukdomar och skadedjur som man kan drabbas av när man odlar. Och vi kommer prata utifrån våra egna erfarenheter av vad vi tycker har funkat och inte funkat och så vidare för att bekämpa detta. Och vi kommer bland annat ta upp bladmögel, spinnkvalster, bladlöss, kållarver och så vidare. Mm. Men först så ska vi ta den här veckans frö som vi alltid brukar göra. Okej, okay, då ska du få en påse här får vi se om du vet vad detta är för något. Oj, eh, det var stora frön här idag. Eh, ungefär en centimeter stora eh, i längd skulle jag säga. Ser ut ungefär som en eh, miniatyrvalnöt skulle jag säga. Väldigt så här... Eh, Ojämn yta, så, lite skrumpen så den nästan ut, eller så. Och beigebrun. Mm. Men du har ingen aning om vad det är? Nej. Nej. På fem poäng då. Denna växt frösår sig lätt och fröna kan ligga kvar i jorden och gro nästa år. Det blir också väldigt många frön på en planta. Mm. Känns det som att det är en ganska stor planta i alla fall, med tanke på att det är ganska stora frön. Och om den ger många frön, så rent logiskt borde det vara så. Men nej, jag vet inte vad det är än. På fyra poäng. Man kan äta allt på denna växt i princip. Jag har inte ätit rötterna, så jag vet inte om man kan äta dem. Men man kan använda blomman som dekoration på sallader. Man kan använda bladen som salladsblad och man kan även lägga in fröna när de är gröna, så inte torkade så då, och använda som kapris. Mm, spännande! Nej, jag vet fortfarande inte vad det är. Nej. På tre poäng. Denna växt odlar man för blommans skull och den har ett ringlande växtsätt och har benämningen slinger mm -hmm. Eller en buske som just har en benämningen busk. Mm, mm, mm. Jag kan ju inte säga antalet stavelser, utan jag får göra lite olika. Mm. Ah, okay. mm. Nej, jag är fortfarande clueless. Mm. Två poäng då. Man kan använda denna blomma för att förvirra kolfjärilen, sägs det. En vän till mig odlar detta under kol med bra resultat för att minska angrepp av kålfjärilslarver. Ja, det här har du ju pratat om, och om jag kommer ihåg rätt då, så är det krokus. Nej. Nej, det var inte. <laughs> men du är med på de två första bokstäverna. Ja, okej. Okay. Ja, <laughs> ja. ja. För krokus är ju en vårblommande lök. Okay. Ja. Mm. Mm, på ett då. Blommorna kan ha olika färger, men man kanske främst tänker på orange, gul och röd. Men de kan även skifta åt mer aprikos, eller mörkrött, eller ljust, ljust gult. Och jag har fått väldigt många olika färger på mina blommor. Nej, nu kommer jag inte ihåg vad den heter igen. Det här har vi ju pratat om tidigare. Men ja, äh, du har fått de här fröna idag för ja, att du ska odla det också. Ja, jag har inte hunnit kolla vad det. Är. Och det börjar med kr... <här> Nej, du får nog säga. Krasse. Krasse, ja. Just det. Mm. Så den kan man... Jag har inte ätit så mycket blad av den. Blommorna har jag dock ätit, men den har ju lite så här pepprig smak, typ som rädisaaktigt då. Men man kan också använda de här bladen då till det. Välkommen till Systrar som odlar! Ja, ska vi prata lite om ohyra och sjukdomar då? Mm. Jag tänkte att vi kanske ska börja med det som, eller vi kan börja med det som jag tycker har varit det allra värsta. Ja. Då. Ja. Och som kanske inte alla känner till heller, för jag kände inte till det här tidigare och vad jag vet så kände inte du heller till det Nej. tidigare. Och det är ju spinnkvalster. Och jag upptäckte det här förra året i mitt växthus. Det jag såg då var, jag gick in i växthuset en dag och såg ett väldigt, väldigt så här fint, tätt spindelnät trodde jag. Så jag tänkte att här har någon liten spindel vävt lite nät och, och så tänkte jag inte så mycket mer på det för det är ju inget farligt liksom. Och jag, jag var väl inte inne i växthuset så mycket den veckan. Kommer in två dagar senare och då är alla mina jordgubbsplantor i växthuset helt täckta av det här nätet. Och det har även börjat sprida sig då till paprika och så vidare som jag hade på samma sida i växthuset där. Eh, och då tänkte jag, jag får googla det här då, se vad det kan vara för någonting. För jag frågade dig först, du visste ja. inte vad det var. Nej, jag, var, jag vet <laughs> ingenting, du får leta själv. <laughs> ja. eh, så då googlade jag väl eh, typ spindelnät eller någonting sånt där, och fick då fram att spinnkvalster väver ju sånt här väldigt fint, fint nät. Ja, eh, så läste jag på lite om det, eh, och då var jag ganska förvånad, för det verkar tydligen vara ett väldigt eh, invasivt odjur oh, liksom. Så jag började läsa på hur man skulle bli av med det här. Och då var det ju rekommenderat att man dels plockar bort växtdelar som är infekterade redan då. Och sen kunde man då prova att spraya med en lösning med vatten, såpa och Röd sprit eller T-röd. Mm. Så jag började med att klippa bort i princip alla blad på mina jordgubbsplanter. för att bli av med det värsta liksom, nätet som satt där på. Ja. Eh, och sen började jag ju spraya med den här lösningen då. Eh, tyvärr då så hade ju det här spridit sig så himla mycket och tagit över typ hela växthuset. Så hur mycket jag än så fortsatte det ändå liksom fortplanta sig i växthuset. Ja. Och när jag hade då sprejat varannan dag kanske i en och en halv, två veckors tid så gav jag lite upp. För jag kände bara, jag kommer aldrig bli av med det här, det blir inte bättre liksom. Nej. Så jag lät bara allting vara, jag tröttnade totalt och tappade lusten att odla helt och hållet egentligen. För det kändes bara som att, ska det här liksom bara förstöra all min skörd i år? Som tur var så hade jag några tomatplantor som jag då hade plockat bort blad från längst ner på stammen. Och de klarade sig faktiskt. Mm. Och då förstod jag det som att spinnkvalster kan inte flyga och de kan liksom inte klättra så bra. Så förmodligen så kunde de inte nå tomatplantorna så högt upp då. För de använde sig inte av stammen då, för att det, det så, Utan de ville till bladen bara då, och de var för högt upp. Mm. <coughs> så de klarade sig som tur var då. Men i princip allting annat dog ju, för att det som hände med spinnkvalster är ju att de väver det här nätet och sen tar det bara ett par dagar så börjar alla blad att dö. Mm -hmm. eh, så då vart alla blad typ gulbruna och vissnade ihop och, och sen var det ingenting med växten liksom, utan den dog helt enkelt. Alltså tänk om man är bortrest när man får detta och kommer tillbaka. Ja, det är ju i princip kört liksom. Alltså en ja. vecka in så Ja men då var det ju liksom i hela växthuset från att ha varit på en jordgubbsplanta från början. Va? Åh oh. oh, gud. Ja. Ja. <laughs> Så att, ja det var ingen kul upplevelse. Nej. Ehm. Och som sagt det är ju ganska svårt att bli av med. Så ehm. vad har ni gjort nu då? För nu är det ju nytt odlingsår. Ja och problemet med spinnkvalster det är ju att de kan ju överleva på vintern då. Aha. För honorna hos spinnkvalsterna de mognar typ. Och när de mognar då, då klarar de även frost och kyla och sånt där då. Aha. Så de kan övervintra i växthus hela vintern. Härligt. Mm. Ja. Så man tänkte ju annars att ja, men nästa år så är det lugnt, men det är det ju inte då. Så att nu har vi då sprayat hela växthuset med en lösning med ättika, teröd, sopa och vatten. Mm. <laughs> och, och skurat alla liksom väggar, tak, alltihop. Och sen spolat av det här då. För mm. att det här medlet ska tydligen döda de kvalster som lever kvar då. Okej. Okay. Det man ska tänka på om man, om man sprayar med sånt är ju att man får inte ha några växter i växthuset då. För det dödar ju även växterna eftersom ja, det ätika är ättika i. Då. är ju som ogräsmedel typ. Ja, mm. så det går ju, den blandningen kan man använda som ogräsmedel också. Då, så det, ja. Ja. <laughs> det är inte rekommenderat om man har växter kvar att göra det här. Utan det får man göra på vintern om man ändå har kastat ut allting då. Och det var därför du inte hade ättika i den lösningen du sprayade på bladen först. Precis, mm. Mm. för mm. det klarar ju ändå växterna av liksom, den, utan ättika. Ja. Mm. Eh, och sen så gjorde jag även så, vissa säger då, det är inte alla som säger det, men vissa säger att eh, kvalserna kan ju även leva i jorden. Liksom, och allt markmaterial så. Mm. Så det jag gjorde var att jag, vi hade jordgubbsplantor i växthuset tidigare då. De grävde jag upp. Mm. För att de, som, även fast jag hade klippt ner alla blad och sånt, kan det ju ändå finnas kvar i plantan. Liksom. Så de har jag kastat ut. Och sen har jag även tagit bort hela, egentligen det översta jordlagret i hela växthuset. Ja. och kastat ut för att fylla på med ny jord. Då. Ja. Och nu hoppas jag att vi är av med det. Det är ju inte säkert att det är så. Nej. Så min tanke nu då för att förebygga att vi drabbas av det här i år igen, mm. det är att jag ska försöka att inte odla någonting på marken i växthuset i år. Utan jag kommer att sätta Tomatplanter, paprika och gurka och sånt som så man ändå kan plocka bort bladen längst ner på. Ja. För att då kanske förebygga att spinnkvalstren ska kunna ta sig upp på plantan då. Just det, för du har ju haft både tomater, du har ju haft sallad i ja, bädden också. liksom precis. Väldigt lågt ner då. Ja, och det var ju det som var mest skadat förra året. Ja. Så jag tänkte jag ska prova det, och sen får man ju se om, om det skulle vara så att det ändå blir spinn, så ska jag prova rovkvalster i år. För det gjorde vi inte förra året, och du vet ju också att man säger att det ska funka bra liksom, mot spinnkvalster. Mm. Så ja, vi får väl se hur det går. Vi får ju rapportera vidare ja, om det kommer nu. tillbaka eller inte då. Men ja, håll håller tummarna för att vi slipper det i år, för det var, var inget roligt alls. Nej, och jag kan ju typ ingenting om det här som jag skrev till dig förra året. Och så nu när vi kort pratade om det så, så sa jag “men vadå, är det som ett spindelnät?” Och du bara “ja, det, det är det”. Ja, jag tror jag har det i min källare i så fall. För det är så att på ett av mina pluggbrätten där jag har försått lök då, eh, som går åt helvete rent ut sagt. Det är som varje år när jag så lök, det går inte. Eh, jag tänkte att det här året var bättre, men jag har ju fått något annat då som kallas för sorgmygg, och det är också någonting som vi kan ta upp här. Men, Eh, jag tror att jag har fått spinnkvalster på eh, det här ena odlingsbrättet. Dock, eh, jag tänkte först att det var ett spindelnät. Eh, väldigt lite, alltså vi snackar kanske på fem celler eller någonting i det här pluggbrättet. Men det som jag då förstår är ju att det här hade kunnat bli en total katastrof. Men det som jag har nere i min odlingskällare nu, det är ju rovkvalster av den anledningen att jag har väldigt mycket sorgmygg, eller hade mycket sorgmygg. Vilket måste innebära att rovkvalstren då har gett sig på spinnkvalstret och därmed har jag liksom undvikit en jättestor katastrof. Mm. Det, så kan det ju absolut vara. Och, och det, alltså det man kanske inte tänker på med, med spinnkvalster eller det är ju att man ser ju nästan aldrig själva kvalstren. De är ju så himla små, så det är ju det här nätet man ofta ser först då. Ja. Man kan även se, jag märkte alltså när spinnkvalstren hade tagit över hela växthuset, då kunde man se dem. För om man vände på bladen då så var det ju så pass många, så då såg man som så här kluster av små, små gula prickar. typ. Mm. Men är det bara några enstaka så är det väldigt svårt att se det. Ja. Och det dumma är ju då att jag läste att det var någon kille som hade bloggat om det här, som hade skrivit att han hade fått spinnkvalster inomhus på och sina planter Han hade några plantestående stående i fönstret då. Ja. Och även efter att han hade kastat ut dem då, putsat hela fönstret, fönsterbrädet och allting, så fanns det fortfarande kvar kvalster, för de gömmer sig i fönstret liksom. Ja så. Att man, ja, så. så att, alltså man blir ju inte av med det speciellt lätt. Mm. Så att, hade det spridits sig i din källare så hade du nog haft problem att odla även nästa år där kanske, ja. För kanske de hade övervintrat där då. Ja, ja vilken jäkla tur alltså. det, det är bra att man får reda på att man har undvikit en katastrof utan att ha varit medveten Verkligen. om det. Ja. Men det är bra att känna till då för de som lyssnar också då, att ser man det här fina, fina spindelnätet så reagera snabbt för att det tar bara några dagar innan det är för sent i princip för att rädda dina plantor. Ja. Så att ska man hinna rädda allting så, så får man agera väldigt snabbt och då spraya på den här lösningen. Sen har jag även hört att man kan förebygga då att spindkvalster de trivs inte om det är fuktigt och svalt. ja så man ska ju gärna spraya då, alltså i växthus så kan man till exempel spraya då både väggar och tak och golv och, alla, och hela plantorna då med vatten i princip varje dag för att ah. höja luftfuktigheten då. Problemet är ju det när de skriver liksom fuktigt och svalt, att antingen så har man ju växthuset helt öppet och då är det ju svalt, mm. men då försvinner ju fukten snabbare. Ja. Stänger man det så är det ju fuktigt men det blir ju väldigt varmt, Just så att det är svårt så. att få den där kombinationen då. Men eh, jag tänkte att jag ska försöka vara duktig på att duscha allting nu i år då, så att det eh, blir hög luftfuktighet där, åtminstone så gott det går. Liksom. Ja, ja, ja eh, och det här med fukten, det kommer vi återkomma till när vi pratar om nästa eh, grej. Men jag tänkte vi skulle ta det här... Nu har jag ju gjort en video om det här med sorgmyggen, så jag tänker att vi inte ska gå in så jättedjupt på det. Men... Det som är med sorgmygg då, som är ett annat problem och som man väldigt mycket kan ha problem med. Alltså, du märker det troligtvis inte om du har det ute i växthuset eller så. Eh, sorgmyggen som jag... Nu kanske jag säger fel, men jag tror inte att de klarar temperaturer under 14 grader. Så att de klarar sig liksom inte utomhus över vintern och sådär. Utan det kommer ju oftast med jorden som vi köper eller jorden som vi pl eh, plockar in eller sådär. Det är som en liten bananfluga kan man säga som sorgmyggen är. Och de lägger ju larver i jorden. Så myggen är ju jobbiga för de sitter ju på växterna. Men det är ju själva larverna som äter upp rötterna på de små små plantorna. Även när de inte har tittat upp så kan de liksom äta sönder själva grodden från fröet då. Och jag har ju haft jättemycket problem med det skulle jag säga i min odlingskällare detta året. Och lösningen som jag skaffade då, som tur är, är ju rovkvalster. Då, då får man liksom hem en liten, typ som en toarulle, eh, med ett litet eh, vi skulle kunna säga att det är som ett spån, om man inte vet vad vermiculit är, för det är ett odlingsmedel. Men strunt samma, det är, det är som spån kan man säga, i en toarulle. Som man häller ut över jorden och så vattnar man på det och sen kommer de här larverna börja kläckas och då kommer rovkvalstren ut. Och rovkvalstren då är ju rovdjur, alltså de är skillnad från sorgmyggen som man typ inte kan se, eller man kan inte... Jag, jag har försökt att filma det nu under våren just för att ha till min video, men det går liksom inte att filma det. Rovkvalstren är framme. De är liksom inte skygga alls, så jag tänker att det är rovinstinkten liksom. Där. De har ingen naturlig fiende på det sättet. Eh, så de äter både sorgmyggen, alltså själva myggen då, men de äter också larverna i jorden. Så jag har inga problem med sorgmygg nere i odlingskällaren nu. Och eh, en del av eh, till exempel tomatplantorna som jag hade nere i odlingskällaren, eh, de har jag flyttat upp i huset och där finns ju också rovkvalster nu då eftersom det har kommit med i jorden. Så det har tagit död på sorgmyggen som jag till exempel har haft i, eh, jag har några klementiner som eh, min dotter har sått i krukor i, i köket och där har det ju varit sorgmygg hela vintern, men de har ju tagit död på dem nu också då. Sen är det lite jobbigt att ha så mycket sorgmygg i, eh, och även rovkvalster, så min man har satt upp såna här, äh, vad heter det, flugspiraler nu för att fånga dem, för nu räcker det tycker han. <laughs> men det är ju ett alternativ till det här med sorgmygg och spinnkvalster då. Det, så det är ju en, ett väldigt bra tips. Eh, kanske det kan kännas lite smådyrt, det kostar 300 kronor, eh, tror jag det blev. Eh, men du räddar liksom alla dina plantor förhoppningsvis. Det, jag tycker att det är en väl värd investering. Man kan ju köpa nematoder, man kan använda sig av kanel och tändstickor, olika gula klisterremsor. Det finns liksom hur många olika sätt som helst, men jag tror faktiskt att jag kommer köpa rovkvalster nästa vår också, just för att vara på den säkra sidan och ha det beståndet nere i odlingskällaren redan när jag börjar så plantorna. För det har varit jättemånga i början av odlingssäsongen som har dukat under för de här sorgmyggen då. Så det är ju ett gissel, men jag tänkte på det här med fukt då. Då kommer vi in på det här med potatisbladmögel. Och Potatisbladmögel har jag inte haft så jättemycket problem med, men jag vet att det är många odlare som har det. Och jag säger potatisbladmögel för att potatisbladmögel är det bladmögel som även sitter på tomater. Det, tomater och potatis är ju besläktade eh, och det här möglet är alltså samma som drabbar båda eh, sorterna. Eh, Därför så ska man ju helst inte odla potatis och tomater nära varandra i kökslandet för att potatis har risk att få det här bladmöglet eh, snabbare och så än vad tomaterna får. Det som händer är att, ja men det ser ut som ett mögel, bladen blir bruna, groa och, och möglar helt enkelt. Och det sprider sig ganska så snabbt i växten så får du det på potatisen till exempel så går det ner i stammen och sen kommer det drabba även potatisarna som ligger under jord. Och om du får det på tomaterna så kommer det på bladen först och sen så kommer det också komma ner i stammen och ut i tomaterna som sitter på klasarna. Så det går liksom, om, om bladmöglet har nått själva tomaterna så går det inte att rädda dem utan då är det förstört. De, de kommer börja ruttna och mögla liksom. Så vad gör man då? Ja, om man inte vill ha det, alltså om vi vill ha det kallt då som vi pratade om för spinnkvalstret så är det bra. För det här med fuktigt och varmt är ju liksom ultimat för, för bladmöglet. Jag vet inte om du har haft bladmögel eller har du sett det på dina plantor någon gång? Jo, men någon gång, men jag tror att jag har klippt bort bladet ganska snabbt så att det inte har hunnit sprida sig. liksom. så ja. Att, ja, jag har inte, Det har inte påverkat skörden på något sätt. Nej, för att det som... alltså Jag brukar inte heller ha några större problem med det. Det som jag gör är också att jag plockar bort om jag ser att det är några blad. Förra året hade jag till och med en planta som började få ganska mycket bladmögel. Men det var så sent på säsongen så det gick bra. Däremot så såg jag, eller jag tyckte mig se, jag vet inte om det var potatisbladmögel på min potatis förra året. Men jag blev lite rädd och potatisen hade redan blommat över. Så jag klippte av all blasten och slängde det långt, långt borta på vår åker då. Eh, För att det är ju det, att få bort det ifrån själva plantan. Eh, som gäller, men har man bara pyttelita angrepp så kanske man kan börja med att liksom ta bort de bladen som är angripna och man ser det fort. Men det är också det här eh, som du pratar om med spinnkvalster, att det går ju fort när det väl händer. Så att, eh, ja, risken kan ju vara att eh, det har drabbat väldigt många plantor. Men för att undvika det då så är det ju att det ska inte vara fuktigt, det ska inte vara varmt. Eh, vi pratade ju om i det här tomatavsnittet som vi gjorde att eh, jag odlar mina tomater väldigt tätt och det är också någonting som är väldigt dåligt om man vill undvika potatisbladmögel. Men det som jag gör då och som du pratade om också är ju att du beskar så du inte hade så många blad nära jordytan. Och jag beskär ju mina tomater jättemycket just för att det ska finnas mycket luft att cirkulera kring själva plantorna för då undviker man det väldigt mycket genom det. Sen har vi liksom odlare som har... Eh, alltså man har kanske generellt sett bladmögel allihopa som odlar tomater. Men det brukar komma in så sent på säsongen. Det är så här slutet av augusti, början av september. Jag vet inte när rötmånaden är, men den är väl någon gång där också. Eh, att, och det är ju då man slutskördar i princip. Så ofta så brukar det inte vara någon fara. Det som man ska tänka på är att man ska klippa bort de bladen som är drabbade eller klippa bort hela plantan om det är så att det har gått in väldigt mycket. Du kan lägga det på komposten men då kan du inte använda den komposten till jord som du sen ska ha och odla tomater i för de här sporerna finns ju kvar men du kan liksom täckodla dina vinbärsbuskar med detta eller du kan liksom använda det till andra saker som inte är i den här potatisfamiljen för att sporerna eh, angriper inte andra växttyper. Men det säkraste är ju egentligen att man tar bort det helt och hållet då. Så om man bränner det eller ifall man lämnar det på tippen och sådär. Men det är ju en sak som kan vara jobbig, speciellt om man är nybörjare och inte ser. Alltså, det handlar ju om det här med ditt spinn också, att man, eller sorgmyggen med, att man liksom ska vara med och se det och agera väldigt snabbt, annars är det lätt en katastrof liksom. Ja, det kanske är lätt att man inte tänker på heller när man är nybörjare, för att då Ja men då kanske man tänker, att ja, ja men det är lite här, det är nog lugnt liksom. Eller det gör ingenting om den plantan inte klarar sig eller liksom, ja. ja. Men, men det är ju, ja. Många sådana här sjukdomar eller ohyra sprider sig väldigt snabbt. Så att, det gäller ju att vara snabb där, kolla hur det ser ut, googla, mm. och hitta liksom vad, om det är något farligt eller inte och så vidare. Så att, Precis. Ja, eh, annan ohyra som man kan drabbas av då, det är ju bladlös. Mm. Eh, och det hade jag ju turen att få förra året också då, <laughs> nästan samtidigt som spinnet. Ja. Eh, så att när jag precis hade hållit på att spraya mot spinn så spred sig bladlös också i andra bädden på andra sidan i, i växthuset. Ja. Och där hade jag odlat squash faktiskt, längst ner på backen. Liksom. Mm. Jag vet inte varför jag gjorde det Inom i växthuset, men det var där jag hade plats. Mm. Så de vart ju helt... Det bara krylla av det var ju riktigt så man inte vågade ta i bladen knappt, för att det bara kröp mm. överallt liksom. Och bladlöst då till skillnad mot spinn ser man ju väldigt tydligt för de är lite större. Ja. Men de är ju också lite så gulaktiga, så tycker jag de ja, ser okay. ut. Ja okej, mm. jag tycker de ser svarta ut. Men svarta? Men... Ja, det kanske är olika sorter då. Ja, ja. Ja, i alla fall. Eh, och det jag gjorde mot dem, det var ju i princip samma lösning som mot spinnet då. Det här att blanda vatten och sopa och teröd röd då, eh, mm. spraya på. Men det var samma sak där. Alltså det var så himla mycket så att jag, även fast jag sprayade ofta, så gick det typ inte att bli av med för man missar ju alltid något blad. Annars får man gå och vända på varenda blad för att komma åt, för de sitter ju på undersidan av bladen. Mm. Så när man sprider där får man ju vända på alla blad och har man då väldigt mycket blad så det är det oftast så att man missar någonting ja. och så sprider det sig i alla fall. Även fast några dör så hinner de föröka sig lika snabbt som man dödar dem mm. i princip. Så det blev ju bara att kasta ut alltihop där till slut. Ja... Eh. Jag brukar ju ha bladlöss på mina fruktträd. Det är där jag har sett dem mest. Och det kanske är det som eh, jag har haft turen då, att de samlas där och inte någon annanstans. Jag vet inte. Eh, men på mitt plommonträd har jag haft det en del, men särskilt på mitt körsbärsträd, där har jag alltid jättemycket bladlöss. Och jag har hanterat det lite olika. Eh, ett år så gjorde jag helt enkelt så att jag klippte bort alla toppar och det är ju inte att rekommendera, men jag fick typ panik för 10 cm av liksom varje topp var det helt ihopkrullade blad och när jag öppnade de här bladen så var det helt svart liksom med bladlös. Eh, så jag klippte bort allt ihop och slängde då och sen ett annat år så vet jag att jag tog typ som i en, i en skål, större skål och så blandade jag det här såpan med teröd och vatten och så doppade jag, eller liksom sköljde verkligen, böjde ner grenen och sköljde i den här hinken då. För att jag tänkte att det hjälper inte att spraya här, jag måste typ dränka det. Så det gjorde jag. Några andra år så har jag gått lite tidigare innan det har blivit något så större angrepp och plockat bort just de bladen som, inte, eller som har varit angripna. Så jag har inte tagit hela toppen liksom. Vet du vad jag gjorde förra året? Nej. Jag sket i det! <laughs> och det gick jättebra ändå. Jag fick körsbär ändå, men topparna såg ju fula ut i början, men sen så var det ingen fara. Det som man kan trösta sig med, och också många... Jag ser på många odlingsgrupper så Åh, oh, jag har myror här, vad ska jag göra? Hur ska jag få bort dem? Hur ska jag göra? Myror är skitbra om du har bladlöss, för att myrorna mjölkar bladlösen, säger man. Så det är liksom min bästa vän i trädgården när det gäller bladlöss. Så myrorna får jättegärna vara i hela, hela mitt körsbärsträd och klättra hur mycket de vill och bo i växthuset och allting, för de hjälper bara mig när det gäller den bekämpningen. Mm. Och jag, jag såg ju att du hade antecknat det här, att myror är bra, såg jag innan vi startade att spela in. Och då tänkte jag ju direkt att, bara, ja just det ja, vad gjorde jag innan bladlössen kom i växthuset? Jo, jag, tog bort, eller jag tog, köpte sådana här myrdosor, för att vi hade så mycket myror i växthuset, så jag tänkte det vill jag inte ha. Så alla myror dog, och sedan någon vecka senare så hade jag bladlös. Så att, Nej, men vad tusan! Ja, det kanske har, Ja, det skulle ju kunna ha en koppling då. Eh, så säger man ju också att nyckelpigor kan hjälpa mot bladlös eh, jag hade ett år när jag hade så otroligt mycket nyckelpigor. Jag har aldrig sett så mycket nyckelpigor i hela mitt liv. Men sen har jag inte sett dem sen dess. Så, eh, men de kan hjälpa till också. Eh, men myror, om du har bladlös, främja myrorna, ja, och Sen så ska vi prata lite kort om kollarver, och Vi har varit inne på det tidigare eh, i ett eh, avsnitt när vi pratade om odling för nybörjaren. Men jag tänkte bara att vi i det här sammanhanget också kunde ta upp det här med kollarver. Det är ju någonting som man brottas med när det gäller att odla kol generellt. Alltså då pratar vi inte vitkål, broccoli, svartkål. Vi pratar all kål. Vi pratar kålrabbi också. Det är allting som har den bladtypen. Bladraps är också ett kålfrö. Det går på den också. Eh, och då har vi både kolmal och kolfjäril eh, som lägger larver som äter kol. Och då kan man säga att man går eh, tre olika vägar. Antingen så struntar man i det och så hoppas man att man har odlat så mycket kol på så många olika ställen så att man klarar sig. Eh, men eftersom det är ju det här med växtföljd och så, eh, det har vi också pratat om i ett annat avsnitt, då Kanske man är väldigt, väldigt försiktig med det här, hur många ställen man odlar kol på och då kan man inte sprida ut det för att minska risken för kollarver. Det andra är ju att man använder nät. och Då behöver man ha ett väldigt finmaskigt nät. Och Det man ska göra då är att man har som en konstruktion över kolen då där, där nätet sitter. Det får inte vara några glipor, för om det finns en glipa då kommer den här kolmalen eller kolfjärilen komma in och lägga en massa ägg. Och Risken med det är ju att man inte ser det, för då ligger ett nät ovanpå. Så när man sen lyfter på nätet så ser man att shit, det har ändå spridit sig. Ja, och anledningen till att man behöver den här konstruktionen att lägga nätet på, det är ju att om, om nätet ligger an mot själva kolen så kan de ändå lägga ägg genom nätet liksom på kolen. Så ja. att det, ja, det behöver vara en liten luftspalt mellan kolen och nätet liksom. Och det är ju det som kan vara problemet, att man köper ett kolnät och tänker det här blir superbra, jättefina bågar och sen så växer kolen där inne och så ligger den emot nätet. Jag tycker jag ser det överallt där jag åker förbi, liksom, att man har kolnät men det ligger tätt, tätt, tätt emot. Och då, ja som sagt, de kommer ju åt det då. Man behöver inte köpa just kolnät, alltså sånt specialnät, utan man kan också köpa typ en spetsgardin. Men då är det väldigt fin spets det ska vara då, för det får inte vara de här hålen. Men det vet jag också. Men då är ju ett tips då att sy ihop flera sådana gardiner som du använder, så att du får ett större, mycket mycket större nät än vad du tänker dig att du behöver. Myggnät har jag hört att en del använder också, skulle det funka? Ja, det tror jag. Mm. Det tror jag. Så det är ju en av vägarna då. Ett annat sätt att hantera det, det är ju att helt enkelt spraya och klämma eller plocka. Och då beror det ju på lite hur mycket kol man odlar och hur mycket man är vid sin odling. Säger vi att, vi har en, alltså att man har en kolonilott eller så, man är där en gång i veckan, ja men då går det ju inte för de här kolarverna kommer liksom lägga alltså de, de kommer kläckas ifrån äggen och bli larver och börja käka innan du hinner komma dit nästa gång. Men eh, annars om man är, alltså har en hemmaträdgård eller så, då kan man ju gå runt och titta. Eh, det brukar vara vissa specifika blad som eh, fjärilen eller malen väljer att lägga äggen på. och Man kan vända och vrida på braden och då ser man liksom att det är en ansamling av gula små prickar. Eh, och det, klämmer man bara, mosar, så det blir det liksom en gulaktig vätska. Det kan du göra med liksom handskar eller fingrarna, det beror lite på hur äckelmagen man är. men det, Jag tycker att det är ganska smidigt, så i alla fall särskilt tidigt på säsongen när bladen är väldigt små. Det går fort att liksom vända på fyra blad per planta och så gå över det, kanske varannan, var tredje dag, något sånt. Men sen när kolen har vuxit ett tag och det blir fler och fler blad så är det ju mer svårare att hantera det. Och då kan man ju, om man då har fått angrepp av larver, så kan man ju gå och plocka larver. Det behöver man ju göra om man ser dem, och de syns. Alltså det är väldigt tydligt var de är när de väl har börjat växa. Det man också kan göra är att jaga de här vita Fjärilarna, det försöker jag göra, men de är helt omöjliga att få tag i. Men sen så kan man ju då spraya, och det är väl typ det lättaste sättet att hantera det på. Och då använder man ju ett gift. Alltså man använder ju ett gift mot kollarver men det är ett biologiskt gift. Det är ett ekologiskt eh, preparat. Det är en bakterie som kommer in i larvens mage som gör att den dör. Och då kan man tycka att ja, men du använder gift. Ja, tyck det då. Jag tycker att det är helt okej okay i den synpunkten att det då kan fungera för kravodling och sådär. Jag antar att det gör det eftersom det är så be ekologiskt bekämpning borde vara godkänt av KRAV också, men jag är inte 100% säker på det faktiskt. Ja, vad heter, heter det? Turex? Turex det. heter det, eller larvskydd. Eh, men du kan kolla upp det, men det är ett biologiskt växtskydd då. Eh, och Det du gör då är att du tar vatten, eh, lite grann av det här Pulvret. Det typ smakar som, eller smakar? Jag har inte smakat på det. Det luktar som hockeypulver, typ lite lakritsaktigt så. Och så tar du lite, lite diskmedel för att få den här fästytan eller sådär. Eh, och så, så sprayar du det på bladen. Eh, och Då använder jag en stor pumpflaska till det som trycksätts. Om man inte har så många så kan man använda en sån vanlig vattenspruta som du kan använda till blommor, typ. Eh, och så sprayar man det. Eh, förslagsvis en gång i veckan under sommaren så fort du börjar se att de här kolfjärilarna särskilt då eh, kommer till trädgården för det ser du, de, de utmärker sig bland fjärilarna vilka som är kolfjärilar, de här vita med svart eh, kropp. Eh, ja, och det är ungefär det man gör då, så spraya, spraya, spraya och sen så kommer du märka att eh, de till slut försvinner och då kan man ju ha kolen i frid och fröjd under höstmånaderna utan täckning, utan spray, utan någonting. För att då lägger inte fjärilarna ägg längre. Mm, det låter väldigt smidigt. Jag hade mycket problem med kollarver förra året. Eh, och man kanske tänker så här, ja men det är inte farligt för man kan ju spola bort larverna eller plocka bort dem när man ska äta kolen. Men problemet är ju att de äter ju upp all kålen. Ja. Så det finns ju ingenting kvar. Nej. Eh, och om det skulle finnas några blad kvar så vänder man på bladen så brukar det vara ganska mycket avföring bland annat från ja. larverna som kanske inte är så är jättekul att äta. Nej. Eh, så att det, det är väldigt tråkigt och att eh, ja, råka ut för det här. Mm. Eh, och min plan i år är i alla fall att jag ska prova sånt här nät då. Ja. Eh, och se om det funkar och försöka då vara noga att i alla fall ett par gånger i veckan lyfta på nätet och kolla under bladen så att det inte har smitit in någon då. Ja. Eh, eh, jag såg att det var svårt att få tag på sån här eh, medel mot larverna just nu. Det var ja. slutsålt överallt. Så jag vet inte om det är många som är ute tidigt och tänker att de ska förebygga här nu och köpa in. Det kan ju vara det. Det är alltså all, Alla produktioner angående trädgård är ju liksom väldigt hårt eftertraktade nu så vi får se lite. Det, det kan vara svårt. Jag köpte ju medel förra året som jag använder till detta året med. Det går inte åt så jättemycket så att man kan ha det. Sen står det eh, på förpackningen typ att det ska förvaras i kylskåp och jada jada och det finns utgångsdatum. Jag vet inte. Jag har använt, min, min förra påse använde jag nog i tre år tror jag. Och sen tog det slut och därför köpte jag nytt och jag har tyckt att det har fungerat jättebra. Så länge man sprayar. För det är det som är problemet. Man kan inte slarva. Man kan inte hoppa över en vecka, eller två, eller tre. För då har man ju ett stort bekymmer. Men det som är bra är ju också med det här sprayet, tycker jag då, att man tar ju larverna i alla olika tillstånd. Liksom. Även de som är pyttesmå, ljust typ gula, gröna, som du knappt ser. Och de här riktigt stora som sen ska bli fjärilar. Du kommer ju åt liksom allihopa där. Så det är ju bra, tycker jag. Ja. Ja, det får nog räcka för det här avsnittet. Vi har ju fortfarande lite ohyra kvar att prata om, men vi får väl ta det i ett nytt avsnitt, helt enkelt, längre fram. Ja. Och som du sa i början där, det här bygger ju bara på våra egna erfarenheter och så. Vi är absolut inga experter på detta, så sök mer information om du vill veta mer om de här olika sakerna.